Imagine Dragons med Demons i morgonpasset i P3. Nu ska vi ta lyssnarfrågor här, för det har kommit in massor till Rebecka Olsson som är kriminalvårdsinspektör. Karro säger här: varför får fångarna ha det bra? Är det inte meningen att de ska veta att de har gjort fel? Deras mat är ju mycket bättre än vår skolmat, frågetecken från Karro. Vad säger du om det? Jag tycker att det är viktigt att man har det bra för att ha möjlighet att också förändra sitt liv. Och dessutom så är straffet i sig är ju att du blir frihetsberövad. Bara det är väldigt, väldigt jobbigt. Det är många personer som kommer till oss som mår dåligt för varför det man har gjort. Allting har raserats runt omkring en, hela ens vardag. Man har liksom brottsoffer som man kanske mår dåligt över och så. Det är självklart att vi når ingenting med att också då fortsätta att man inte ska ha det bra under tiden man sitter hos oss. Och när det gäller maten och så är det ju ungefär samma standard som skolmaten. Skillnaden är ju att hos oss så har man både frukost, lunch och kvällsmat. Mm. I skolan så äter du på lunchen och sen vad du äter resten av dygnet, det bestämmer du själv. Men hos oss så har man inte den möjligheten. Utan det du blir serverad är i stort sett det du har möjlighet att äta. För det här är ju vanligt förekommande kritik såklart mot svenska fängelser. Mm. Vad tänker du om amerikanska fängelser som väl är det som folk liksom har sett på film och är så här, lås in dem i en cell och låt dem... Alltså, vad tänker du om den... Jag förstår att det kanske är, men jag tror att det bygger mycket på okunskap. Att man inte vet hur det faktiskt ser ut. Det är ju inte så som alla filmer speglar heller i amerikanska filmer. Så att någonstans så är det viktigt, tror jag, att man faktiskt... Det finns liksom ingen anledning att man ska bli straffad under tiden. Utan maten är väldigt viktig för att man också ska kunna må lite bättre och jobba vidare med sig själv och försöka delta i programverksamhet och sysselsättning och så. Vi har fått en fråga här som är intressant, tycker jag. Någon skriver, oj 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 vad många frågor jag har. Angående sexualförbrytare så undrar jag hur man kan sära på dessa mot andra förbrytare. Du berättade ju förut att det är en egen avdelning eller en egen... Ja, alltså runt om i Sverige så har vi en del hela anstalter som är bara för sexualförbrytare. Vi har också avdelningar runt om på anstalter som är då renodlat för de som är dömda för den här typen av brott. Då fortsätter den här personen och skriver så här: jag tycker att om du gör ett brott så ska du bli straffad för det. För är straffet inte skrämmande nog så görs brottet. Det vill säga, om en sexualförbrytare väljer att våldföra sig på en person men blir satt på anstalt med likasinnade bara, då är det inte lika skrämmande som om du skulle bli inkastad i en cell med till exempel en mördare. Varför göra skillnad på brottsling och brottsling? Jag tror att... det var en väldigt lång fråga, men du har ju faktiskt... När du sitter med andra... Dels så handlar det om att vi har straffet som sådant. Det är att du blir frihetsberövad. Det är det straffet som man har bestämt att Sverige. Det är straffet. Mm. Kriminalvårdens uppdrag är att se till att under tiden som du verkställer den då, domen du har fått, så ska vi jobba och försöka att förhindra att det händer igen. Också se till att man under de 4 åren, faktiskt 5 åren eller vad man nu får, befinner sig där man ska, inne på anstalten. Att du sitter tillsammans med andra som är dömda för lika brott innebär också att du har möjlighet att i programverksamhet jobba och få hjälp med de sakerna du behöver hjälp med. Vi har ju programverksamheter renodlade för den här typen av brott på de anstalter och på de avdelningarna där vi placerar de som är dömda för sexualbrott. Tycker man någon gång synd om de interna? Det händer. Absolut att man gör. Såklart, och du skapar, vi jobbar väldigt nära, vi jobbar för att få goda relationer, för att ha möjlighet att påverka. Det är viktigt för säkerheten och det är viktigt för individerna, och det är klart att man, den relationen, träffar du en person varje dag i flera år, som man kan göra ibland, så skapar man en viss relation till den personen, och det är det som är det svåra uppdraget, att balansera detta. Och att ena sekunden gå in och visitera och göra personen kanske ganska upprörd, och i nästa sekund försöka prata kring hur kan vi hjälpa till på bästa sätt. Magnus undrar, kan vem som helst söka till att bli fångvårdare? Det är flera som undrar hur man blir det och vad som krävs av en. Vi ser, när det gäller kriminalvårdare så vill man att man ska ha en gymnasieutbildning. Gärna någon form av högskola med inriktning kanske på beteendevetenskapligt eller något liknande. Att man har jobbat med någon liknande yrke är ju givetvis meriterande, men framförallt är det den personliga lämpligheten som är avgörande. Ja. Och sen, så får man en utbildning när man börjar? Det får man. Eller ganska nära anslutning till dess att du börjar. Vissa söker direkt in på utbildningen. Vissa jobbar en tid innan man sen går på utbildningen. Men du, den här personliga lämpligheten, hur ska man vara då?
Jag tycker det är viktigt, som jag sa i det här programmet, att man faktiskt har, man delar kriminalvårdens värdering när det gäller ett humant liksom, sätt, att man, alla människors lika värde. Man tror på att människan kan förändras. Det tycker jag framförallt är avgörande. Mm. Sen har vi jättemånga olika yrkeskategorier inom kriminalvården. Det är inte bara de som jobbar närmast klienterna. Det finns 200 yrkeskategorier inom kriminalvården. Och det är viktigt att vi får en bredd hos personalen för att möta de klienter som vi har och de intagna vi hanterar. Mm. David Örtoff som skriver, berätta gärna om hur... Om och hur det arbetas med att intagna ska försonas med sitt brott och sin situation. Finns det program där dömda möter brottsoffer exempelvis? Tack för ett viktigt ämne. I Sverige, det är inte, just nu är det framförallt på försök, men det är också mycket socialtjänsten som jobbar med det här med medling. Och då pratar man egentligen om de som är dömda till kanske en frivårdspåföljd, eller man ska säga. Alltså de är fortfarande inom frivården, det är kriminalvården, men frivården är ju där vi har den största andelen klienter. Mm. Och när det är kanske rån, där förövaren har utsatt, liksom tagit väskan eller sprungit eller så, mm. då jobbar man mycket med det här med medling. Mm. Mm. Och, men det är om både förövaren och brottsoffret kan tänka sig mm. att mötas. Och det sker under väldigt ordnade former. Vad är syftet med det, eller vad är poängen med ett sånt möte då? Poängen är, som jag tror mycket handlar om, att förstå att det finns en person bakom brottet. Mm. Många, när man har varit utsatt för brott, föreställer sig att den här personen, man har, det är kanske inte den personen som egentligen var tänkt, utan det var tillfället mm. som gjorde att ja, brottet begicks. Får man möta förövaren så får man se att det finns en person bakom. Rädslan försvinner hos brottsoffret. Förövaren förstår att det finns den personen som har drabbats av detta går runt och mår dåligt. Och det skapar oftast en empati hos förövaren som kan hindra att man kanske gör samma sak okay. igen. Att man börjar tänka på att det får konsekvenser för andra individer. Signaturen Pi skriver, hej och god morgon. Jag blev lite nyfiken på hur nya intagna behandlas när de anländer. Blir de introducerade för andra intagna? Och i så fall hur? Liknande ett A-möte eller som första dagen i grundskolan där alla får berätta vad de sitter inne för och så. Annars borde det väl finnas en risk att någon överdriver sina brott för att uppnå ökad status? Introducerad blir man ju på sätt och vis, men det hanteras utav personal. Man berättar hur det är på den här anstalten, vilka rutiner vi har, vilken tid man ska gå upp och vilken tid man förväntas gå till sin sysselsättning och så. Allmänt promenadtider och liknande. Mm. Men man blir inte presenterad för andra intagna. Nej, okay. Och aldrig så att de som sitter här har gjort det här och det här, för att det är ju den individens som, om de vill berätta så får de göra det. Hej, jag heter Johan. Jag sitter inne på värdetransportlån. Men du berättade hey, pappa Johan. När han kom. Han bara, ja, jag vet inte hur ni gör här, men jag har bränt hemma. Och de bara, nej, vi gör inte så. Nej. Det var liksom, ja, han var lite för öppen. Ja, ja, det kan ju skapa problem också, givetvis. Så, och det är upp till varje individ att bestämma själv om man vill berätta för sina medintagna. Men vet inte alla, går det inte liksom, vet inte alla ändå? Så det kan man ju, här... eftersom domar och så kan bli offentligt, man kan begära ut det och ofta så tar de reda på det, om de är intresserade. Mm. Mm. Men det är inte kriminalvårdens sak, det är inte personalens uppgift att berätta detta. Nej, nej, det förstår jag, men jag menar, det känns ju ändå som att de har koll på varandra. Ja, men det har de i mycket högre utsträckning än vad vi kanske... Men hur, alltså, vill de för det mesta berätta för varandra, eller för det mesta inte, vad de sitter inne för? Det beror nog på vad du sitter inne för, okay. skulle jag säga. Ah, ja. Det är någon som skriver, hur hanterar man de intagna med olika diagnoser, typ bipolär eller ADHD? Finns det resurser så att de får hjälp via psykiatrin? Intressant ämne. Det finns det. De försöker vi också hantera på särskilda platser. Där vi har mer resurser, där tillgången till psykolog, psykiatri är högre. Det är viktigt också att tänka på den typen. Väldigt många av våra klienter har diagnoser typ ADHD och så, vilket kan vara en orsak till att man också har hamnat hos oss. Under tiden man verkställer har man möjlighet att få utrett om man har en ADHD-diagnos och få hjälp med detta. Vilket hjälper väldigt många, bara det att få bekräftat detta, det är så. Mm. Så att, och har man liksom svårare problematik så får man också sitta på en avdelning där detta kan... hanteras lättare och bättre. Josefin som ställde frågan tidigt om du är rädd på ditt jobb undrar också, när är du som mest nöjd med ditt arbete och hur ser en riktigt bra dag ut? Som mest nöjd kan jag nog vara när jag tycker att jag har haft ett bra samtal med en intagen där det känns som att personen i fråga alltså mår bra i vardagen.
givetvis, att, för det händer ju att vi får dem också få veta de här solskenshistorierna när det faktiskt har gått bra för individer som inte, efter att de har lämnat oss, lyckas och förändra sitt liv. Mm. Och det är ju klart det absolut bästa, både för den individen men också för alla andra individer som har drabbats när brottet begicks. Och för samhället givetvis, eftersom det är ju en viss vinst i detta för samhället att ha individer som klarar sig bra. Har du någon gång sprungit på någon på stan som har suttit på Kirseberg och kommit ut och som du träffade i det civila eller vad man ska säga? Ja, det har jag gjort. Hur är det? Det är väldigt olika. Vissa är väldigt glada att se en och kommer fram och hälsar och tycker att det är jättekul. Och sen finns det ju de som inte alls skulle känna vid mig eller mina kollegor när de träffar dem på stan. Ja. Och det är ju så. Och att de får bestämma. Ja, du springer inte efter och ropar hej. Nej, det gör jag inte. Nej. Det är lite svårt att förklara var man har träffats. Ja, jag fattar. Det här var väldigt intressant. Tusen tack Rebecka för att du kom till morgonpasset. Tack själv. Petri. Jättetack.
Clean Bandit och Jess Lynn med Rather Be, innan var det Beyoncé och Drunk in Love i morgonpasset i P3. Ja, skulle vi kunna prata lite om det här planet? Ja, jag håller också på, jag läste också om planet. Jag kan ju inte släppa detta. Från första stund, jag tror det var i lördags, kan det vara det som det försvann, det här malaysiska planet som bara försvann från radarn. Ja. Så märkligt. Och så har man letat och folk har varit så här, vi tror vi har sett en dörr. Nej, det var ingen dörr i vattnet, det var inget. Alltså de har letat i så många, vad är det för dag idag? Det är ju torsdag. Och det är ett jätteplan och man har inte hittat det. Och nu när jag klickar på Aftonbladet så står det, planet kan ha flugit i 4 timmar till. Nu är den senaste teorin. Att, för då står det så här i ingressen, satellitbilderna på påstådda vrakdelar från det försvunna planet MH370 stämde inte. För man trodde man hade sett något i vattnet, men det hade man alltså inte. Nu kommer uppgifter att spökplanet istället kan ha fortsatt flugit i hela 4 timmar efter sista kontakten med omvärlden. Terrorutredare undersöker om någon ombord avsiktligt stängt av planets transpondrar för att oupptäckt ta planet till hemlig ort. Alltså det här leker med min hjärna något så fruktansvärt nu. Det är skitmycket. Men vem som jag tänker mig att man ser väl ändå en planet på en radar med eller utan transponder? Det vet jag inte. Jag vet inte det. Ja, det måste man väl göra. Man ju. Alltså, ja, men annars, hur kan det försvinna då? Annars har USA slösat sjukt mycket pengar på det där stealth-bombaren. För nu är det ju en hel artikel här som är så här, ja, de skulle kunna ha flugit hit och hit och hit i 4 timmar. De kan ju flyga jättelångt. Kan ha landat på hemlig ort. Hemlig ort? Lost. Vad är det för... Ja. Det är ju dit vi alla kommer. Det är ju dit vi alla landar. Ingen disrespekt till liksom så här, de som är påverkar ut det här. Men det är ju där man hamnar någonstans med ett plan som har försvunnit. Och speciellt när satellitbilder ena dagen säger ja, sen nej. Men så här står det i artikeln som Aftonbladet skriver. Terrorutredare från USA fokuserar nu på möjligheten att någon ombord stängt av eller tvingats stänga av planets transpondrar. Enligt utredarna kan en pilot eller någon annan ombord fört planet till en hemlig ort efter att ha stängt av planets transpondrar så att de inte skulle bli upptäckta. Var den hemliga orten kan vara är ingen som vet. Alltså, terrorutredare från USA menar ju att man kan flyga i hemlighet då. Fan vad skumt. Är det inte det de säger? Det... Jo, fast det känns ju... Fan, men det låter ju fel. Ja, jag vet. Det låter ju fel. Förbryllande. Det är så mycket i det här. Alltså. Men jag tänker så här, hela planeten är fylld med... Eller planeten... Vi är omringade av spionsatelliter, telekommunikationssatelliter. Det finns radarmaster överallt. Alltså så här, vi ringer fan samtal upp till rymden och sen över till andra sidan jorden på ett par sekunder. Det går inte att vara hemlig längre. Hur tappar man bort ett så stort flygplan? Ett så stort plan. Och om det har landat någonstans, är det verkligen ingen som har sett det då? Och varför säger... Alltså det är... Min hjärna bara... Det är lite som att tänka på rymden för mig. Ja, men det är mycket... Det är mycket här. Och plus att jag har också sneglat på den här artikeln. Och de säger liksom att om det nu stämmer att transpondern är avstängd och den kan ha flugit ytterligare 4 timmar i vilken riktning som helst. Då Boeing 777 har en massfart uppemot 1000 km i timmen. Vilket innebär att den kan ha åkt från Indien, eller den kan vara i Indien, Kina, långt sydösterut som Australien eller Papua Nya Guinea. Ja, alltså precis. Det är också så. De har sökt och sökt det där Malacca-sundet och nu kan det vara så här... det är jättemärkligt. Och så tänker jag ju också på de här... Alltså alla dessa släktingar. Som väntar och bara, ja, vi tror att det har splittrats. Nej, vänta, nu tror vi att det kan ha flugit vidare. Alltså fy fasiken, vilken fruktansvärd sits. Och sitta hemma och bara... Men de har inte hittat och inte planet. Veta. Det kan ha flugit vidare. Och sen så får man lite hopp och bara kanske det... Nej, det är så. Och att det också nu kallas spökplanet gör mig ju helt... Jag kan inte sluta tänka men på det här. Men har de några teorier om liksom, om det nu hade fortsatt flyga och landat på hemlig ort? Alltså vem och varför? Men de vet ju om att några har klivit på planet med falska pass. Precis. Två pers tror jag, eller om det var fler. Så där finns det ju någonting som kan indikera att det är något fuffens som har hänt ombord på planet. Fast jag tänker också, vad fan, hur lätt är det att stänga av en transponder? Nej, alltså piloterna har väl låst i cockpit, fast där finns det också bilder från cockpit där de har bjudit in folk. Nej, men det är så mycket i det här. Det är så mycket i det här. Den nyheten som kom igår, va? När det var så här, bilder från cockpit? Jo, det var två tjejer som kom fram, liksom kom ut med detta, att de har flugit med piloten som kör detta plan. Och
När de gjorde det, så direkt de klev på planet, så blev de inbjudna i cockpit, fick sitta med piloten hela resan, och där inne röktes det, och det var roligt och härligt, och han tittade inte nå ut. Alltså det, den artikeln kom igår, och så har de fotat sig med den här piloten, och då var det lite så här, jaha, okej, vad är, mm-hmm. Det var så lätt att komma in i cockpit. Ja. Så att det är ju väldigt, det är så många olika grejer som gör att man, det här är som en fruktansvärd rysare. Mm-hmm. Jag ska flyga på lördag. Jag är lite rädd nu. Nej, det ska du inte vara. Det ska du inte vara. Jag kommer få panik. Plus att om det, vi kommer hitta dig. Vart du än befinner dig. Ja, det tror jag inte. För hon kommer att landa säkert på semesterorten, så vi kommer inte ha några problem med dig. Känns det bättre om vi åker med? Känns det bättre om vi åker med? Eller känns det bättre om vi åker med? Alltså om du behöver tycker jag du väntade stödet. Lite länge med att svara. Nej, men jag tänkte att det hade varit skönt att liksom fokusera på något annat än att man sitter instängd och inte kommer ut på 6 timmar. Alltså genom då att driva dig till vansinne under resans gång. Så att det hade en bra grej. Det gäller farma kanske. Alltså, om det här är crunch time, jag tror jag talar för både mig och Martina. Vi kan haka på. Ja, dock ingen sexresa. Klart, det kommer bli sexresa. Ja, det är ju det. Jag kommer aldrig ifrån det där. Nej, det där. Jag kommer aldrig ifrån det där. Nej, så du kommer komma till sex, de där 6 timmarna. Fattar du? 6 timmar, kul. Okay.